välkomna tillbaka till Inet. Mitt namn är Annika och idag ska jag presentera den nya robotdammsugaren från Roborock. Detta är Roborock Q7 Max Plus och den kommer med lite uppgraderad prestanda från deras tidigare modeller, så det ska vara väldigt spännande att spana lite närmare på den här. Och sen så har jag också fått prova den här hemma över helgen, så jag kommer också prata lite om mina egna erfarenheter med att använda den här. Så i denna serie så kommer det Roborock Q7 Max och sen också Max Plus. Och skillnaden där är att Max Plus också kommer med en tömningsstation, samtidigt som Q7 Max kommer bara med robotdammsugaren. Och där får man egentligen själv bestämma vad man har för behov och så. Tömningsstationen har ju autotömning, så du inte behöver tänka på att tömma dammbehållaren själv, utan det sköter den efter städpass. Men om vi börjar kolla lite på vad den här robotdammsugaren är utrustad med, så ser vi bland annat att den kommer med två stycken borstar som båda är gjorda av gummi. Och det som är fördelen med gummiborstar över liksom vanliga hårborstar, det är att de här håller mycket längre och de är mycket lättare att göra rent. Man kan typ skölja dem under vatten om man vill det, de är väldigt lätta att ta ut och liksom inget smuts fastnar i dem på samma sätt som de kan göra i hårborstar. Sen så kommer denna robotdammsugare också med en moppfunktion, och det är en separat mopp som man sätter på, och den här robotdammsugaren har lite sensorer som känner av när du har satt in den, och sen kommer den därefter erbjuda dig den här moppfunktionen genom appen. Och appen kommer jag gå in på lite mer alldeles strax. Men den största uppgraderingen till den här nya Q7 Max, det är sugkraften. För nu ser vi att den är betydligt högre än tidigare generationer, och den kommer kunna suga upp allt från små partiklar, större grövre partiklar, hår och så vidare och så vidare. Sen så kan den här robotdammsugare också moppa då, som sagt, och den har en vattenbehållare som håller upp till 350 ml vatten. Sen har den också ett mopptryck på 300 gram som innebär liksom att den har ett ganska bra tryck till marken, som gör att den kommer kunna liksom komma åt de här lite tuffare fläckarna också. Men nu tycker jag att vi pratar lite om själva användandet av den här robotdammsugaren, för jag fick ju som sagt chansen att använda den i mitt egna hem, och jag hade aldrig tidigare använt en robotdammsugare hemma, så det var lite spännande att se om det skulle funka med mina möbler och mina mattor och så. Och det var riktigt gött att ha, för det enda jag behövde göra var liksom att flytta på lite möbler, typ ställa upp köksstolarna, flytta på lite sladdar på marken, och sen var det bara att sätta igång den och sen bara rulla tummarna. Och sen när jag skulle moppa var det ju bara att fylla på själva vattenbehållaren och sen styra allting genom appen. Och den var väldigt lätt att para med sin mobil. Det var bara att sätta själva robotdammsugaren i liksom ett parläge och sen bara parar man med mobilen. Väldigt simpelt. Sen in i appen, det är där du kommer liksom styra hela städningen. Det är där du kan sätta upp städscheman och sånt. Och första gången man kör igång den här robotdammsugaren så kommer den ju såklart kartlägga ditt hem och liksom så här utgöra vilka rum som är var. Och du kan också namnge de här olika rummen sen. Men någonting som är nytt med den här, som jag tyckte var väldigt häftigt, är att den nu också kommer med en liksom 3D-kartläggning av ditt hem. Så att du kan liksom få en lite mer så här realistisk view på hur ditt hem ser ut. Sen kan man också typ ta att lägga in vissa möbler och sånt. Och det kändes lite som att spela The Sims. Det var en väldigt cool funktion i alla fall, och det gav liksom en helt annan bild på hemmet. Sen går det också att göra så att den här dammar och moppar samtidigt. Och sen kan man också anpassa vilken sugkraft man vill ha och hur mycket liksom vatten man vill ha. Och det är också nice att man kan justera detta när den kör ett städprogram, så man behöver egentligen inte pausa den, vilket är väldigt nice, för man kan bara, oh, just det, när jag ville ha högt vattentryck, ja men då kör vi på det, eller typ nu låter den för högt så jag sänker den lite. Och vatten- och dammbehållaren är numera också kombinerad, och de har också lyckats öka kapaciteten lite grann på vattenbehållaren. Och detta gör bara hela tömningsprocessen lite enklare, att du inte behöver gå med liksom två olika behållare eller gå två gånger, utan du kan bara ta en och liksom tömma dem samtidigt. Och sen, men har du tömningsstationen så kommer du inte behöva tänka på att tömma dammhållaren, för det kommer den göra alldeles själv. Och väljer man också den här tömningsstationen så kommer den ju med en 2,5 liters dammpåse som ska hålla i ungefär 7 veckor, beroende på lite vad man suger upp och hur ofta man använder den och så. Sen kommer den också med en extra dammpåse. Det kommer också gå att kunna köpa till dammpåsar och också typ köpa nya tillbehör, typ om borsten skulle gå sönder eller någonting, eller om man verkligen slitit ut den efter ett tag. Men eftersom jag ser kvaliteten på den här så skulle jag inte tänka att de skulle slitas ut så himla fort. Men det är bara en liten observation jag har gjort i alla fall. Så hur gick städningen hemma hos mig? Jo, det gick ganska bra alltså. Det enda problemen jag hade var faktiskt lite mina egna fel. Till exempel min vardagsrummatta har inget sånt där gummi på undersidan, så den glider runt väldigt mycket. Och då såklart när det kommer en robotdammsugare så bara
glider mattan med. Så den lyckades inte riktigt ta sig upp på min matta, men jag bara flyttade på den och sen gick det ju bra. Den lyckades komma under typ alla mina möbler, mina soffa och sånt där. Sen kom den också över kanter in till typ hallen och köket utan problem, vilket var väldigt gött. Och sen mina två andra mattor jag har i hemmet, så den klarade den att suga över liksom. Det är bara, tänk på om du har en sån här liksom stor lös matta som liksom inte sitter fast i golvet på något sätt. Då kanske inte den här kommer kunna komma upp på mattan, men har man en sån här vanlig matta så ska det inte vara några problem. Men det var i alla fall skönt att den liksom tog sig under min soffa utan problem. Liksom moppa under soffan är inte någonting man gör väldigt ofta, så det var väldigt uppskattat att göra det då. Sen också i köket tog den sig under liksom mitt köksbord. Den har liksom en liten låg kant på mitt köksbord. Den bara tog sig under där, moppade jättefint och jag såg inget smuts eller någonting kvar efteråt. Så det är väldigt skönt att bara liksom kunna luta sig tillbaka och få sin lägenhet städad utan att behöva göra någonting egentligen. Liksom, om man har tömningsstationen också, då liksom löser den allting själv. Ska man moppa får man fylla på vatten. Det är egentligen det. Fast sen när man har städat så ska man ju ändå göra rent dammsugaren, men det är ju ingen skillnad till någon annan dammsugare, för alla dammsugare måste man ju göra rent emellanåt. Har man lite långt hår som jag har så kommer man märka att de här håren fastnar i borsten. Garanterat, det är så på alla borstar, det går liksom inte att undgå för att hår är väldigt svårt att liksom suga upp. Speciellt långa hår då. Men det som var så gött med den här är ju att den är gummi, så den har liksom inte sån här hår som en vanlig borste. Så det var liksom bara att ta ut den och sen ta av håret. Det var supersimpelt. Och sen såg jag också att det var lite hår som hade fastnat på själva liksom insidan mellan liksom gängan och själva borsten. Och de kunde jag bara skruva av och sen dra bort håren och sen var det klart. Detsamma gällde den andra lilla borsten, det var också lite hårdare, men det löste sig jättefint, jättefort och sen var den liksom klar. Så det är ju riktigt gött att ha någonting som är väldigt lätt att göra rent, för det är ju jobbigt när man har en sån här lite äldre dammsugare som har liksom fortfarande sån här hår och sånt. Då fastnar oftast ganska mycket där i som man måste själv ta ut och sånt, och det kan bli lite svårt och det känns som den aldrig riktigt blir ren. Men den här kan man ju liksom ta ut och tvätta liksom, alltså om man vill ta ut borsten och tvätta den så kan man göra det, så riktigt uppskattat. Sen moppen går ju också att ta av och den är återanvändningsbar. Ni kan säga att den blev lite smutsig efter mitt moppande, men det är bara liksom att ta bort den här med kardborreband och sen glida ut den. Och sen kan man liksom tvätta den för hand. Sen är jag rätt säker på att den går att tvätta i tvättmaskin också, men jag är lite osäker. Men jag skriver in det här om man kan och hur varmt. Jag kollar upp det. Och en laddning på den här i batteritid är 180 minuter, vilket ska kunna städa de allra flesta hemmen. Sen beror det ju lite på liksom vilken funktion och sånt man har aktiv och hur hög sugkraft man väljer och så. Men för reference så tog mitt hem som är 35 kvadratmeter, jag tror jag dammsög ungefär kanske 25 av de kvadratmeterna, eller 30, på 28 minuter tog det tror jag. Så det är liksom ingen så här jättelång tid det tar. Och sen hade den fortfarande i princip fullt batteri när jag var klar. Så att det är liksom, det håller väldigt länge och kommer kunna städa de allra flesta hemmen. Denna robotdammsugare är också kompatibel med både Amazon Alexa, Google Home och Apples Siri. Så att man kommer kunna göra röstkommandon och styra den med. Och detta känns ju nästan lite som ett måste i dagens smarta hem. En till liten detalj som de har också är att man kan sätta på barnlås. Och in i appen kan man liksom låsa alla knappar, så att inga barn ska komma och liksom pilla på dem. Så det är också en liten uppskattad detalj att det finns om man har nyfikna barn eller husdjur eller något sånt. Utseendemässigt så behåller den mycket av sitt klassiska utseende. Dock så ser vi att tömningsstationen har fått ett litet nytt utseende. Den är lite mindre och liksom har en lite mer sleek och modern look till sig, tycker jag i alla fall. Sen själva robotdammsugaren, den behåller den klassiska looken för det mesta. Här fram så ser vi att den har liksom en sån här del som går att trycka in. Så att när den liksom kör in i någonting så ska den inte skadas, det är liksom en fjäder som sitter där. Sen ser vi här i tornet uppe på robotdammsugaren så har den lite smarta sensorer då, och det är de som kommer liksom kunna kartlägga och sånt. Och sen har den tre knappar på ovansidan. Och sen lyfter man här på locket, det är där vi kommer hitta behållaren. Och det är där också vi ser lite knappar för om den är kopplad till internet eller inte. Och sen så kommer den här robotdammsugaren både i svart och en vit färg, så man får välja det som passar ens hem bäst. Jag har redan pratat lite om appen, men jag känner att jag kör ändå en liten genomgång på den också så ni får se den. För det är här inne du kommer hitta alla inställningar till din robotdammsugare, och det är här också du kommer kunna styra alla städprogram. Till exempel så kan du sätta upp städscheman, vilket är väldigt nice, för då kan du liksom sätta upp ett städschema som gör att den sätter igång sin städning när du inte är hemma, så du inte ens behöver tänka på att den existerar typ. Sen kan du också ändra kartläggningen lite grann, och du kan som sagt namnge rum. Du kan lägga in no-go zones, typ rum den inte
du får vara i. Du kan sätta upp så här osynliga väggar om det är något speciellt område som du inte vill att den ska dammsuga i och så vidare och så vidare. Så denna robotdammsugare hamnar i mellanprisklassen och är lite av ett sweet spot av vad du får för funktioner och till vilket pris. Och sen är den inte någon extrem robotdammsugare med massa avancerade funktioner, utan den behåller ett ganska simpelt användningsområde som ändå ger dig allting du behöver för att hålla ditt hem rent utan att du egentligen behöver tänka på att göra så mycket. Så är du på jakt efter en robotdammsugare med bra prestanda och ändå till ett rimligt pris, då kanske Roborock Q7 Max eller Max Plus är något för dig. Men nu kommer jag be er att gilla den här videon och prenumerera gärna på kanalen. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!